namn är Lena. Jag bor i ett litet samhälle. Ett samhälle där alla vet vad alla heter. Alla går på samma affär. Alla träffas på samma fik. Alla möts på samma pub. Jag känner alla här. Jag möter dem i jobbet varje dag. Alltid ett leende. Hej, vad kul att se dig. Insättning eller uttag? Jag jobbar på banken. Swedbank. Min man Henrik kan jobba 4 mil härifrån inne i stan. Som datatekniker på Krim. Henrik, han är smart och snygg. Populär hos alla våra vänner. Alltid ett skratt till övers. Och så har vi 2 barn. Åsa och Anders, 4 och 2 år gamla. Mina små busfrön. Anders, han är ofta förkyld. Han blir väl smittad av någon unge på dagis. Smittade finns det gott om här. Alla smittar varandra med sitt ständiga skitsnack. Antingen är det ena eller det andra. Alltid någon som har gjort någonting opassande. Men jag och Henrik, vi är perfekta. Våra barn är perfekta. Det har alltid varit vi. Sen klass 9 har vi hängt ihop. Som ett klister. Ett klister som inte kan lossna. Han har alltid funnits där. Han följde mig till skolan. Han följde mig hem. Han skjutsade mig till jobbet. Han skjutsade mig hem. Vi sitter så tätt ihop att jag kan alltid känna hans lukt.